stegen, Sandra. Ska vi ta steg? Jag är på väg. Man, det är ingen skol. Dock är en snubbe på väg. En. Eller? Tre. Funkar. Men jaha, för helvete! Bro, jag sa fiskfalt, okej? Okay? Hey André, kom bara, om du förlorar. Dude, my HP was so low! Fuck you, bro! You sucks! I'm sorry! Don't get there, bro! Kommer jag ta han? Nej, var försiktig, kör safe. Jag ber dig. Han är nu sutt. Jag har shotgun, jag kommer mot dig. Han kommer upp. Ja men jag crowbar. Vi tar honom tillsammans. Han är nu sutt. Han är uppe eller nere? No, Lord, have mercy. That's fucking revenge, my dude! Surprise, motherfucker!